Precis som Eva och Adam så länge hoppats på, så är det Annika och Alexander nu. Men bara för en kort sekund. Alexander sviker, och det hjälper inte att han är ångerfull. Annika blir istället intresserad av Jeremy, den spännande nya killen i klassen, som fixar in henne på bio, fast filmen är barnförbjuden. Och på väg hem från Alexander får Eva och Adam se Annika och Jeremy kyssas utanför bion. Va? Kan det vara sant? Adam förstår ingenting. Alex, glöm Annika. Hon hånglade med en annan igår. Varför har hon inte sagt något? Hon skulle inte kyssa honom om hon inte var kär. Hallå, Eva? Men i honom? Är du klar? Nej, det är jag inte. Nej, ta det lugnt. Du kan ta god tid på dig, jag väntar. Va? Vad sa du? Jättebra. Kanon. Jo, Alex. När vi åkte hem från dig, Eva och jag. Det var synd att Annika inte kunde komma. Vi kan ta om den en gång, när hon kan. Men vet du vad vi såg? Nej, vadå? Jo. Vad tycker du om filmen då? Men det var jätteroligt, tycker jag. Bra. Fast det var eller men det var spännande. Berätta då. Varför har du inte sagt något? Jag har varit kär om länge. Jag tror inte jag hade fattat själv. Först var jag det, men sen vet jag inte. Det låter helt sjukt. Fast var inte först på bio jag fattade det. Precis så var det för mig och Adam också. Jag fattade inte heller först. Fast med ett Jeremy, det är något speciellt. Det går inte att förklara. Vi borde göra någonting någon gång allihopa. Ja, just det. Vi ska ju till Ljungqvist på fredag. Pappa har lovat att vi ska hjälpa dem med båten och få i den i sjön. Och så ska vi grilla sen. Vi åker här från 16:30. Jag vet inte om jag orkar. Det är klart att du ska. Du får säkert provköra deras båt. Ja, i och för sig.
Och vadå, tror jag får det? Ja, jag kan inte, för då ska jag spela teater. Så blir jag bara sjösjuk. Eva ska bli skådespelerska. Eva tror att hon har talang. Tobbe, sluta. Max, vad vill du ha på smörgåsen? Kaviar? Max! Åke, titta. Hej. Hej. Vad gör du på fredag? Inget särskilt. Jo, då ska du hem till mig. Jag är ensam hemma, då kan vi göra något alla fyra. Alla fyra? Alex kommer aldrig. Du och jag och Annika och Jeremy såklart. Jeremy? Aldrig. Shh. Klarar du matläsaren? Jag hoppas det. Hej! Hej! Vad gjorde ni sen då? Kolla, kolla, kolla. Biljetter till derbyt. Och Nina är din. Vad fan fick du dag på dem? Det var helt slutsålt ju. Ja, farsan fixar dem på jobbet. Först ska vi käka hamburgare. Och då bjuder du, eller hur? Och sen är det match. Fredag, då kan jag inte. Jävla skit. Nej, just det. Då ska vi till din tjej och käka middag. Thomas, vänta. Mm. Du som har någorlunda vett i skallen. Här, du får den. Gå nu då! Va? Gå! De kommer om 20 minuter och då är du inte kvar. 20 minuter? Då är jag nog kvar, ska du säga. Skulle inte du gå på det där grillpartyt? Jag var ändrade planer. Jag ska ha middag, du är inte bjuden. Nu drar du, annars blir det väldigt synd om dig. Du får ringa på. Tjena! Är du hockeyspelaren? Nej, rugby. Rugby, ja. Just det. Vad gott det var. Jättegott, verkligen. Nej, det är säkert. Lägg av, för fan. Nej, men lägg av. Ja. Vad sa hon då? Vadå? Va? Vadå, visste hon inte om det? Han är ju helt slut ju, för fan. Ja, jag vet inte. Jag är typiskt Jocke alltså. Ja, jag ska tracka av det bara då. Ja, men hörde du det som hände igår då? Va? Ja, men jo, för fan. Det var helt sjukt alltså. God efterrätt, eller? Igår, han var ju helt avstankad. Ja. Jättegod, verkligen. Nej, Ubbe, ja. Nej, det är säkert. Ja, jag vet inte. Akta, ursäkta. Åh, vad smart med chips. Åh, vad mysigt ni har, va? Ska vi spela spel? Ja, vad kul. Eller hur, Jeremy? Spel? Nej, jag tror inte. Nej, ingen parabol. Den funkar inte. Hur många kanaler hade ni egentligen i USA? Fler än tre i alla fall. Har du undrat kanske? Farsan gillar att hålla sig informerad. Men kan vi inte spela Pictionary? Det är rätt kul. Ska vi? Kan vi inte.
Det är kanske bäst att vi går. Det var jättegott, Eva. Verkligen. Var det här du köpte den här snygga du hade? Den här tröjan, du vet? Nej. Du, var inte Adam lite konstig i fredags? Jag menar, han sa ju nästan ingenting. Jeremy sa ju inte heller speciellt mycket. Ja, men jag menar, Adam verkar nästan lite sur. Jeremy ville ju inte ens spela spel. Om han tyckte vi var lite barnsligt. Så är Adam barnsamma för att han vill spela spel? Ja, men lägg av. Jag menar bara, Jeremy han är lite mer... Mer vadå? Ja, men lägg av nu. Det var här jag köpte den där som jag hade, tror jag. Gud, vad dyrt. Ja, man resurser så har man. Ska vi gå in och titta? Ja. Han berättade inte köra mig först. Va? Frågade han på dig? Nej, jag sa ju att jag hade en pojkvän. Så det var ingen idé för honom, du fattar, eller hur? Okej, du, det här får inte säga till någon. Sagt inte till Annika, men alltså... Jeremy skulle absolut bjuda mig vi och så. Men alltså, jag kunde inte den gången. Ja, det är i alla fall kul för Annika. Ja, hon verkar jättekär. Men du, alltså, hoppas bara att han inte leker med känslor. För att jag tror faktiskt att han flörtade med Sofia ett tag också. Är det sant? Ja. Kolla här då. Det är bra om det är på torsdag, för då kan mamma köra mig. För bra. Bara hon inte glömmer den här gången också. Fast jag måste nu hem först. Men det börjar väl inte förrän fem, va? Hej Jeremy. Jag måste prata med dig. Kan du efter plugget? Ja. Bra. Nu. Det var synd att det blev så där i fredags. Är det du vill snacka om igen? Nej. Jag hörde en grej i duschen. Jag måste säga det eftersom du är min bästa kompis. Vadå? Ja, Jeremy. Alltså innan ni blev ihop. Så verkar det som det var Karro han gillade. Jaha. Ja, och så flörtade han tydligen med Kajsa också. Ja, och? Och Sofia tydligen. Var det här vi vill snacka om? Ja. Tror jag vi sitter och hör på nu och snackar skit om en kille bara för du och Adam inte gillar honom? Vadå? Jag vill bara att du skulle veta om någon ska säga något. Varför Jeremy och jag inte vill spela spel med dig och din barnsliga kille? Tack så jävla mycket. Vadå barnsliga? Hej då. För sent, men jag missar bussen. Det är bra, Eva. Gå och sätt dig. Time and a living is easy. Fish are jumping and the calling is high. Den tror jag på. Nu kör vi den här, nu grönskar jag, kom. Ställ er som ni brukar. Nu får vi snos. Nu grönskar det i dalens famn. Nu doftar äng och ler. Kom igen. Hallå, kom igen. Nej, där. Ni, det står konstigt.
Du brukar ju stå där. Så. Och så ställ dig nu. Så. Där. Och så måste ni tajta ihop lite grann. Alltså, fast det är flera stämmer. Ihop. Mm, så va. Mm. Nu grönskar det i dalens hamn. Nu doftar äng och lek. Kom med på vandringsfärd i vårens glada tid. Glada. Och dagar som en gynneskål till rätten fyll med vin. Så drick min vän rik sol och doft i dagen. Jaha, nu ska vi se. Vad vill ni ha för te då? Det finns Earl Grey, sommarblandning och grönt te kanske? Det är äckligt. Nej, det är det väl inte. Det är nyttigt framförallt. Men okej, okay. Då tar vi köper sommarblandning då. Nu dröjer det inte längre förrän du får äta ponchki igen. Det är polska bullar. Och så får du träffa farmor och farfar. Här har du farmor. Eva, visste du det? Ja. Ja. Så. Ni själva då, vad ska ni göra i sommaren, du och din familj? Vi har en stuga i skärgården. Har ni? Jaha, brukar ni vara där? Mm, när jag var liten. Jaha, när ska ni åka då? Om en vecka. Dagen efter skolavslutningen. Jaha, men då kommer ju inte ni att träffas på... Ja, det blir inte förrän i höst då, när skolan börjar igen. Får ni passa på nu då? Och träffas. Men ja. Jaha, okej. Då klarar ni själva en stund då. Så kan jag gå och skriva lite. Alltså det är otroligt. Pappa. Man ska vänta till sista stund. Socker. Ja, gärna. Måste du åka till Polen? Måste du åka till skärgården? Har du snackat med Annika? Nej. Hejdå. Hejdå. Klaps. Här kommer en potatis. En potatis till. Yes. Men sluta leka nu, Max. Ja. Du. Tobbe, du kan väl skala en potatis till Max? Ja, nej, men han kan skala själv. Ja. Det kan du göra, va? Okej. Okay. Eva, hur är det med Annika egentligen? Vadå? Det var bara så länge sedan hon var här nu. Är du aldrig klar med Jannes matte? Ja, det här är Steffes. Jag sa att jag skulle fixa den till dem, jag fick låna den i en vecka. Det ser ut som det kommer ta 2 veckor bara för ihop skiten. Kan du ge mig skiftnyckeln? Nej. Vad jobbigt. Det är jobbigt? Det är panik för fan. Eva, är det lite krisigt mellan dig och Annika eller? Vet inte. Det är nog mest hon som är sur. Ja. Kom ihåg Roger. Ni var ju skitbra polare alltså. Lånade ut 10 skivor till honom. Bland annat Scorpions första, skitsvår att få tag på. Ja, så frågade jag om jag kunde få tillbaka dem. Så sa han, nej, jag har lånat ut dem till min kusin. Jag bara, ja visst, det är okej. Så frågade en annan polare. Och han sa att han hade sålt mina skivor. Fattar du? Han hade sålt mina skivor.
Och så när jag frågade om jag kunde få tillbaka dem så hände ingenting. Skitjobbigt det. Men sen blev ni kompisar igen. Va? Nej, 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 aldrig i livet. Inte med den där idioten. Ja, alltså fast mellan dig och Annika så är det säkert lugnt. Det brukar ju fixa sig. Det ordnar sig nog, ska jag se. Fägring stor. Ja, sannoliken klingar körens ord både sant och klart. Sommaren är en tid av skönhet och livslust och skall så vara. Nu nalkas alltså ljuva sommar och gräs och gröda gror. Ja, låt nu alla kunskapens frö gro, spira och växa er alla under sommaren, så ni kan komma tillbaka nyfikna, kunskapstörstande och fyllda av sommarens livgivande dofter. Med blid och livlig värma. Ja, smaka på de orden som så väl beskriver vad vi alla känner så här i slutet av terminen. Och allt blir åter... Jag åker imorgon tidigt. Ja, ha så kul. Har ni bestämt den då? Mm, först hemma, sen Kreta med pappa och så Rhodos med mamma. Vad kul. Jeremy då? Blir inte du då? Så här års. Även en gammal rektor borde ju förnyas till hösten. Men jag lovar er alla att dessa 10 veckor ska återföda lusten att lära. Som om det vore er första skoldag. Ja. Och nu ska jag be att få sluta med en sång som jag sjunger för första gången i mitt liv här i skolan. Summertime, sommartid, and the living is easy. Fish are jumping, fish går på gympa, and the cotton is high. All right. Ja, här tror jag att vi släpper in kören med deras vikarierande musiklärare. Och så får jag önska er alla glad sommar, kids!
Sitter du här, Jonte? Mm, jag väntar på farsan. Jaha, Claes sommar på det. Mm. Åker ni idag eller? Yes. Till Sveriges bästa camping. Minigolf, vattensbana, go-kart. Disco varje kväll. Eller onsdag, fredag, lördag varje fall. Det lär ju vara fett med tjejer alltså. Oj, jag har bråttom. Ha, då ses vi i augusti då. Självklart. Och du, jag lovar att skicka kort på varje tjej jag blir ihop med. Gör det. Hörru, hälsa Polen! Okej. Woho! Tja då, Eva. Hej då, Alex. Ses i höst. Ha så kul. All right! Undrar hur det blir i höst. Utan Annika. Och hela sommaren utan Adam. Nu är det bara 16 timmar kvar. Ska vi göra något? Ska Eva och Annika någonsin bli vänner igen? Och hur ska det bli mellan Eva och Adam när han är i Polen och hon i skärgården? Och vad är det för hemligheter Tobbe avslöjar när han läser högt ur Evas dagbok? Stackars Eva. Evas familj proppar bilen alldeles full och så ger de sig iväg. Perfekt! Men är inte det där Adam? Va? Ja, han får tydligen följa med. Och vem är det Tobbe träffar och verkar så förtjust i? Oh. Missa inte Eva och Adam på sommarlov. Lova.